Ja, men då var det ju faktiskt lördag. Och jag hoppas att, att alla har en trevlig helg. Eller jag får väl säga att jag hoppas att de som har helg idag, det är ju inte alla som har, men de som har det hoppas jag har en trevlig helg. Och de som inte har helg idag, jag hoppas att ni får en trevlig helg när helgen kommer. Jag brukar inte lägga upp grejer på lördagar normalt sett, men idag så råkade jag få syn på en nyhet som jag tyckte var extra intressant. Så idag så går det liksom inte att låta bli. Men innan jag talar om det som jag då tänkt tala om, så vill jag bara säga att först och främst tack till de som stödjer den här kanalen och mitt arbete med den. Om ni vill stödja mig får ni gärna göra det. Hur man gör det står i en fastnålade kommentaren i kommentarfältet. Tryck på läs mer. Eller read more. Står det på engelska. Läs mer blir det väl på svenska. Så ser ni hur man kan göra det. Och om det är så att du inte har råd eller lust att stödja mig ekonomiskt, så finns det någonting, finns det annat du kan göra också faktiskt. Du kan till exempel spela upp annonserna när de kommer istället för att bara trycka bort dem. Och om du dessutom trycker på reklamlänken så är det ännu bättre. Du behöver inte köpa någonting. Men bara att du låter annonserna gå inbringar faktiskt några kronor. Och det får jag säga att jag tycker är trevligt. Faktiskt. Jag ska inte hymla om det liksom. Men det jag tänkte tala om då, det var det att professor Kristina Sundqvist i Lund, hon inledde, eller ledde ska jag väl säga, en studie, den leder hon fortfarande tror jag, men hur som helst, en studie som handlar om invandrares extrema överrepresentation när det gäller våldtäkter. Och eftersom hon leder den studien så blev hon polisanmäld av den statliga nämnden ÖNEP, som då alltså tycker att man inte får forska om sånt. Och de hittade på någon ursäkt som motivering till att hon skulle åtalas för att hon leder den här studien. Men nu då så har åklagaren lagt ner förundersökningen. Och det är ju ändå faktiskt goda nyheter. Så nu vet inte jag om det här blir prejudicerande på något vis. Men om det skulle bli det, så är det, har man ju då slagit fast att det är fullt lagligt i Konungariket Sverige att forska om exempelvis invandrares kriminalitet. Och det är ju faktiskt välkommet. För jag tycker att man ska få forska om allt. Jag kan i alla fall inte på rak arm komma på någonting som man inte skulle få forska om. Alltså någonting som per definition skulle vara olagligt att forska om. Utan jag tycker man ska få forska om allt. Och man ska förstås få forska även om områden där etniska svenskar är överrepresenterade. Vad det nu skulle kunna vara. Jag vet inte om det finns något kriminalitetsområde där infödda etniska svenskar är överrepresenterade. Men det kanske det gör. Det vet jag inte. Sen kan det ju finnas helt andra saker där etniska svenskar är överrepresenterade jämfört med, ja, icke-svenskar. Till exempel innehav av sommarstuga skulle ju kunna vara en sån sak. Det har ju nämnts i debatten tidigare. För att en del relativt nyanlända, men relativt nyanlända, så menar jag väl egentligen alla som har kommit till Sverige sen det där olycksaliga riksdagsbeslutet 1975. Alla de och deras barn och barnbarn och möjligen även barnbarnsbarn vid det här laget. Alla de får ju räknas ändå som relativt nyanlända. Ja, de äger ju tydligen då inte sommarstugor i lika hög grad som infödda etniska svenskar gör. Och det är ju inte så konstigt. För många, som jag förstår det, många som äger sommarstugor äger ju mer eller mindre den gamla släktgården. Bara det att den är omgjord till sommarstuga för att släkten har flyttat ut
har flyttat från landet och flyttat in till storstäderna eller tätorterna. Men någon har då kvar släktens gård och använder den som sommarstuga. Sen finns det förstås folk som köpt sommarstugor också, som inte är släktgårdar. Och vid varje arvsskifte, om det är en person som ska överta gården, så blir det ju förstås en slags köp, för man måste ju lösa ut de övriga arvingarna. Det är ju ingenting konstigt. Men det finns ju i alla fall inga juridiska hinder för varken Ahmed eller Mustafa eller Fatima att gå och köpa en sommarstuga om någon så skulle vilja. Det enda som behövs är ju pengar. Men det kan väl de också skaffa fram vid behov. De brukar ju vara rätt bra på det, eftersom de har, de får hjälp av hela klanen när de behöver pengar till någonting. Det har ju visat sig till exempel i hur syrianerna, alltså de kristna med rötter i Mellanöstern, kallas för syrianer och assyrier, och ska inte blandas ihop med syrier, som är ett helt annat folkslag. De har ju anknytt till samma region, men syrianer är alltså huvudsakligen kristna med rötter i området, alltså Syrien, Mesopotamien, delar av Turkiet. Medan syrier är muslimer som kommer från Syrien. Det är inte samma folkslag. Nu gick jag igång på en avstickare här, men hur som helst. Men de här kristna syrianerna, de har ju köpt upp stora delar av Södertälje väldigt framgångsrikt. Och de har ju gjort det, som jag har förstått det, i hög grad genom att hela släkten ställer upp när någon behöver pengar för att köpa en butik eller en lokal. Så det finns ju ingen som hindrar att de till exempel skulle kunna gå och köpa sommarstugor ute på landet i Sörmland eller sådär, om de så skulle vilja. Nu vet jag inte om de vill det, men det var ju en diskussion om det för ett tag sedan. Nu blev det väldigt mycket om sommarstugor. Jag har ingen sommarstuga och har väl egentligen inga planer på att skaffa någon heller. Jag är ingen hantverkare, alltså. Det är jag inte. Det ska jag inte påstå att jag är, liksom. Inget ont om hantverkare. Självaste frälsaren var ju faktiskt snickare i, så att säga, sitt yrkesliv. Och det är ju en väldigt nytt yrkeskategori. Jag tillhör den bara inte. Hur som helst. Om vi ska gå tillbaka till Lundaprofessorn lite grann då, Kristina Sundqvist, som nu alltså, kan man säga, är friad. Alltså förundersökningen är nedlagd, så det blir ju liksom ingen, det blir inget åtal, om jag förstår det hela rätt. Utan det är liksom, så på sätt och vis kan man ju säga att hon är friad. Och det är som sagt glädjande. Jag får gratulera både Kristina Sundqvist, och jag får även gratulera, ja, den akademiska friheten. Man får alltså forska kring exempelvis invandrares överrepresentation när det gäller våldtäkter. Och det borde ju innebära att man även ska få forska kring, så, kring exempelvis då invandrares, kan även vara svenskar som sagt var, överrepresentation när det gäller andra saker, både kriminalitet och annat. Så det är ju bra. Så det får väl ändå sägas vara en god nyhet. Så det är ju liksom, ja, veckans goda nyhet skulle jag säga. Jaha, det här tåget ska tydligen till Paldiski, eller som det heter på svenska, Rågervik. På tyska heter det Baltischport, på estniska Paldiski. Och de som är i min ålder och äldre åtminstone kanske minns att i den här filmen, eller vad ska jag kalla den, Torsk på Tallinn, där det då är ett antal socialt handikappade män som åker till Estland för att hitta kvinnor, då är det ju inte Reval de åker till, utan de åker just till Rågervik. Paldiske på estniska, som sagt var. Så ja, då fick ni in den lilla associationen också. Så här har vi ett kyrktorn, där står det en spårvagn som jag nog kommer att missa. Det är lugnt, jag kan gå bort dit jag ska också. Det är inte så stora avstånd här inne i stan. Men jag får tacka alla som har tittat och lyssnat så här långt. Det är liv och röra som ni ser. Det är lördag, det är inte jättevarmt ute tyvärr, även om det ju är sommar i almanackan.
Men hur som helst, tack så mycket för att ni har tittat eller lyssnat. Ha en jättetrevlig helg. Vi ses i min nästa video. Och Gud bevare Sverige, för det behövs.